Välkommen till Utesändaren. Detta avsnittet ska handla om lite förbättringar jag gjort på mitt sätt att använda ändmatad antenn för nära vertikal infallsvinkel till jonosfären strålning. Och i den här så har jag en 45, jag tror den är 45 eller 44,5, något sådant. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag klippte med till. Meter lång koppartråd, en isolerad koppartråd, alltså en annan antenntråd helt enkelt. Och förbättringen jag gjort är att jag har lite gått tillbaka till så som jag brukade vira in antenner förr, eller antenntrådar förr, och även koaxar då. Och det är det som man brukar kalla för över-under vinning, eller roddar-coiling. Eller riggercoil eller något sådant. Jag kommer inte ihåg vad de här heter då. Men det var faktiskt en av er tittare där som frågade mig. Varför gör du inte så här istället? Jag tror det här var Patrik Lindahl. Anledningen varför jag nämner hans namn är att han heter det på YouTube. Och jag tror det var han som rekommenderade mig att jag skulle göra så istället. Och jag har faktiskt gjort så innan. Det är bara att jag har gått ifrån det. Och ni har ju sett mig att jag rullar in alla kablar på ett visst sätt. Och jag sätter ett litet kort vart det nu är någonstans uppe där, så ni kan titta på de videorna hur jag gör där då. Men jag tänkte att om man har över under, då kan man bara dra ut antenntråden utan att behöva rulla ut den. Problemet är väl att det blir aldrig riktigt exakt då. Fördel med över under coilingen eller ihoprullningen, som man inte rullar ihop då, det är att man virar kabeln ett varv ena hållet och det andra varvet så virar man åt andra hållet. Så det betyder att man utjämnar alltså den här spänningen i tråden så att det inte blir kinkar i någon. Men problemet som jag upptäckte när jag försöker dra ut grejer, det är att det kan bli kinkar i dem ändå om man inte är försiktig, om man bara går ut med det. Men jag ska testa det här och se om hur fort helt enkelt det tar att sätta upp en sån här ungefär 2 meter ovan marken då. Koaxen är hoprullad, så den tänker jag att jag kommer fortsätta rulla ihop koaxen, så jag får ha alltid det i huvudet att den är hoprullad, så den ska rullas ut medan antenntråden är då över under. Jag ska visa hur man coilar upp en över-under tråd sen. Slutet i denna kommer det. Vi ska ta tid på detta, hade jag tänkt. Så vi börjar nu då, ingen stress. Om man hittar... Jag brukar alltid börja där transformatorn ska sitta. Och det är där. Då ska den vara så. Och den här grejen som hänger där fritt, den har jag bara för att hänga upp den så. Så att man, om man vill köra vertikalt. Nej, om man kör ett inverterat V helt enkelt, så har jag den där. Så den får bara sitta på där. Jag vet inte riktigt... Om jag kommer fortsätta göra det, utan de här kommer nog fortsättningsvis köra som sloper istället. Börja med trä där. Sådär då va. Så tanken nu då är att man ska hålla i denna och bara gå eller kanske till och med springa ut med den. Och det här är ju fördelen då. Men på så vis så kan man ju faktiskt... Om man gör på detta viset, då kan man ju förhindra att det blir kinkar i den medan man släpper ut den. Så det är ju en liten fördel då. Då bör man ju ha lite koll på att den blir... Det blir nu inte riktigt det då. Den behöver inte vara rak. Den behöver ju absolut inte gå rakt genom skogen här. Det blev lite trassel här på slutet då. Men det är inte hela världen. Det är ju lätt att trassla ut.
Annars så funkar det ju väldigt bra. Då kunde ju liksom filma detta med en hand och så vidare. Här har vi fått en knut. Det här beror ju mer på mig själv då. Mitt eget slarv och så. Och ja, det är bara att spänna fast den någonstans. Så där har den fastnat i något. Du gärna få upp den någon meter i alla fall. Tror vi går till det trädet här. Jag vet inte om det syns, men det står 13 minuter där. Så det tar ju ungefär en kvart då att upprätta den här. Om man tar det riktigt lugnt. Där är antennen. Så även här i mitten någonstans så är den ju 2 meter ovanför marken. Och det är ju fördelen då med lite, kanske inte just där då. Men man kan ju alltid hänga upp den någonstans. Och det är ju fördelen med en lite tjockare tråd att man kan spänna den och få den ganska tajt. Då. Så då borde ju strålningsmönstret liksom stämma hyfsat bra. Står ju på en sten här, så det är väl liksom inte... Här har vi ju lite friktion mot ett träd. Det är ju jättelämpligt att... Jag tänker bara få upp den lite så. Jag tänker att jag kommer att riva antennen utan att testa om det funkar. Jag är ju ganska säker på att det här är inga problem. Den är ju, alltså den är ju 2 meter över mark hela dess längd. Även om den är kanske lite böjd i, bland träden då. Men ja, som jag brukar ta ner den då, det är i änden. Alltså där jag satt upp den. Oj. Så det är liksom där då, va? Så var det med det. Det är alltså en trucker's hitch det där. Det är ju väldigt smidigt nu att hänga upp antennen med. Så då har vi tagit bort linan som den är uppsatt i. Så har vi isolatorn där och det är liksom änden på antennen. Den här har jag ju sett när jag coilar upp på det här viset. Jag tycker det är den smidigaste metoden. Där var den här truckers hitchen eller vad. Jag tror att det kommer lite från fartygssidan. Va? Jag är ju en landkrabba så jag har ingen relation till båtliv överhuvudtaget. Jag gillar mörk skog och att fästa med fästingarna. Så i denna ändan så var det också en trucker's hitch där. Det bör man kanske inte göra då. Men nu hade ju det. Där är ju antennen fri då. Och här är en typ av överhandsknop med uggla. Ja, man kanske bör göra ett avsnitt med det framöver. Med knopar eller något. Den här bör man ju liksom inte bara lämna på marken. Jag har faktiskt gjort det misstaget att... Jag har lämnat paracord, grön paracord då, på marken fler än ett tillfälle och jag har väl vid fler än ett tillfälle också då helt inte hittat den paracorden längre då. För den är ju grön så att den smälter in överallt. Så det gäller ju att då få upp dessa och stoppa dem på sig eller stoppa ner dem någonstans. Kan vi stoppa dem i fickan? Mina prylar ligger ju i andra änden av antennen. Så jag hade behövt flytta mina prylar hit för att köra radio då, men det får bli ett annat avsnitt. Så, då kan man ju dra tillbaka den. Ni såg lite att det var rätt så kast där borta. Vi får se om det går att dra tillbaka denna genom allt det där. För det är ju ganska trevligt att det är. Så drar man så här då och gör en hög där nere, då betyder det att man har dratt igenom denna. Kanske jag vill att den ska vara där däremot. Jag vet inte om jag ska ha kvar dem här på. Alltså, det här mitt... Mitt i isolaten där för att köra den här
som ett inverterat V då. Det är bättre att köra den här som en sloper. Om man tittar på strålningsmönstret för en sloper så blir det lite ta bort det här. Det kompenserar lite av riktverkan som en ändmatad slumpmässig antenntråd har. Så fördelen med att köra ner det från den änden är att jag ska börja koila i den änden. Så då ligger det redan hög som jag börjar liksom dra tråden upp. Så det är lite, jag har ju lärt mig att med sånt här hantering när jag klättrade en massa. Så rephanteringen är ju viktig. Annars blir det ju jäkligt mycket trasser. Så det är ju samma sak med antenntråden. Så jag tänker lite samma sak där. Även om man kanske inte kan... Man kan ju dra ner den här antenntråden i en ryggsäck bara så. Då får man ju, kan man ju få väck i den då. Hade jag gjort som vanligt så hade jag liksom gjort den här modellen då. Då ska man inte trampa på antenntråden som ligger där. Men... Då hade man gjort denna modellen. Så som jag... Nu blir det jättetrasslig. Så som jag gjort tidigare då, att slänga runt den här så. Ja, det funkar ju då, den är hoprullad. Och så får man ju rulla ihop den, och sett mig göra det här jättemånga gånger. Behöver kanske inte göra det just nu då. Så, utan den andra metoden. Trassel. Jag tror den här manteln blir ju jätte... Den blir jättemjuk. Det är liksom som silikonmantel eller någonting. I den här värmen. Den är ju inte stel alls. Den är ju jättemjuk. Så det är ju lite... Ja, det här har ju ståltråd har en fördel här. Det kommer ju vara mycket lättare att hantera i det här fallet då. Så ja, det är beroende på hur man börjar, det är ju lite hur som då, men över under är det då. Så första delen är att man tar denna änden. Jag håller den i vänster hand och sedan vrider jag lite på den så att det blir en coil, en rund så. Så där. Och sedan tar man handen under där och vrider åt motsatt håll. Så att man liksom vrider upp den så. Och då kommer den här. Så den delen av tråden är på insidan där. Så. Och sen ska den ju över igen då. Så att man gör lite som en coil. Och sen ska den ju under. Över. Under. Över. Under. Gör det från min synvinkel. Över. Och sedan tar man tag i den under. Så över. Och sedan under. Över. Under. Över. Under. Över. Under. Och jag gör en ganska liten coil så anledningen. Jag ska inte reda på vart man var. Där var man över. Då är det under. Så att jag tänker få plats i den här lilla väskan jag hade. Man kan ju ha för vana då att stannar man alltid när det är dags för att göra ett övervarv då. Annars så stannar man och behöver pilla på något. Då helt plötsligt så får man helt fel. Och då får man en obalans i... Så blir det ju... Den är ju laddad olika då. Så när jag börjar igen så är det alltid över då. Så man liksom slutar där. Det är ett litet tips då. Oj. Står jag på antenntråden? Nej, jag bara.
Så då, och det var i realtid. Och det står ju liksom, ja, det tog väl 2 minuter att göra. Så frågan är hur snabbt man skulle kunna dra ut den här, om man verkligen hade velat då. Jag gissar ju på att det hade gått att gå på 5 minuter, så har man en tråd uppe. Och drar man ut denna rätt på marken så är man ju som QRV på 5 minuter också. Så det är en fördel då om man snabbt behöver ha kortvågssamband på låga frekvenser. Alltså inte köra kortvåg som CB-radio utan köra kortvåg mer rymdvågsmässigt. Då så, ja, det är liksom 50 meter att knata i skogen för att få upp en sån här antenn. Men det var ju inte alls farligt att få ihop en 45 meter lång antenn. Följande detalj ligger i denna lilla väskan då, så jag har kastpåsen där, som jag sett innan. Jag har jordplan, antenntråden, 45 meter och här har vi 6 meter koax. Jag tror den är ungefär 6 meter, 5-6 meter, lite mer än 5 meter i alla fall. Och ja, lite lina så får jag hänga upp det. Och transformatorn är en 9-1, 140-61 är den. Det är väl, det är 6 varv runt den. Jajamän. Det är den linda 6 varv och den har en inbyggt mantelströmfilter. Vi får se om man ser det. Så det där mantelströmfiltret är med RG174, så den tål inte så det är jättemycket effekt, men hela transformatorn har inga problem med 20 watt. Även om man har lite högstående våg i koaxen efter det här då, så kommer ju den klara liksom 10-1 på 20 watt. Det kommer funka, men så högstående våg kommer man inte ha i den. Det är en BNC på den och jordplanskruv och antennskruven där. Så den här är lite trevlig med inbyggt mantelströmfilter som faktiskt fungerar då. Åtminstone på 20 watt. Det är ju BNC här, ja. Och det där är ju inte BNC. Det är ju PL259. Så jag har en adapter i radioväskan med en BNC till en SO239. Jag tänker väl att jag kommer väl skaffa lite såna här skruv-BNC-kontakter framöver. Och få en bra och hållbar BNC-kabel. Alltså som inte man bara drar av kontakten på väldigt lätt då. För det är BNC-kontakterna, drar man av kontakten rätt lätt. Om man inte har en dragavlastning på den. Den här drar man inte av alls särskilt lätt då, i och med att den är skruvad. Det var väl allt för detta avsnitt av utsändaren, tänker jag då. Dessvärre, jag hade tänkt att köra lite radio också med just den här antennen, men det bidde inte så. Lite trött och sleten sådär efter veckan. Och ja, jag tänkte köra lite SSB, jag tänkte det kan man ju hålla igång sådär, men det blir nog inte det. Det börjar bli lite sent och ja, jag börjar bli lite trött och långsam och sådär. Behöver en kaffe och annat. Det hade man ju kunnat köra lite radio på, men ja, tiden räcker ju inte alltid till så. Och ja, men jag tänker att det finns ju många andra kanaler på YouTube som man kan titta på, folk som kör SSB och telegrafi och allt möjligt sådär timvis. Så de har ju normalt sett kanske inte sådär jättemycket ingående utbildningsmaterial. Så jag försöker ju hitta någon nisch som jag kan täcka som inte alla andra gör. Så det här är ju en sån. Om ni vill fortsätta diskutera detta eller har andra idéer på liksom, antenner och så vidare, så överväg att bli patron på www.patreon.com/outsender. För då kommer man med i Discord-communityt. Vilket betyder att man kan diskutera vidare med mig och de andra patronerna om allt möjligt med antenner och så vidare då. Så om man lite funderar där hur man gör, eller hur gör djur eller människor när de försöker köra radio. Det är ju det som vi diskuterar på Discord-communityt, helt klart. Så att, ja, det blir väl allt denna gången. Det börjar bli eftermiddag. Det börjar bli dags för eftermiddagskaffe, känner jag. Helt klart. Så att till nästa gång så säger jag i vanlig ordning 73, slut, klart slut.